61 och 17 så har vi Pontus går med jämn fart. Grafen visar hur långt i meter han går på x minuter. Så här är minuter och här är det avståndet meter. Så har vi A. Hur långt har Pontus gått efter 5 minuter? Så har vi, här är det 5 minuter. Då har vi den punkten. Då går vi, tittar vi den här. Den här är 150 där. 100, 200, 300, 350. 350 meter. B. Hur lång tid tar det för Pontus att gå 200 meter? Så har vi den punkten. Går det man där. Så har vi 3 minuter. Så för att få gå 200 meter så behöver man 3 minuter. Eller Pontus behöver det.